Välkomna igen får jag kanske säga då till Fredrik Wester, Lena Olving och Henrik Eskilsson. Ni har inte lutat er tillbaka för skönt nu i stolarna under tiden. De var ganska bekväma, va? Mm. Ni tre leder ju tre stycken tekniksuccéer på börsen. Och jag tänkte för att sätta er lite grann på kartan att ni får dra hissversionen av ert företag på ungefär 30 sekunder. Fixar ni det? Inga problem. Vi får se. Jag börjar med dig, Lena. Ja, vi har verkat i elektronikindustrin i över 40 år och gör då maskinutrustning till den. Och har då en del tekniska innovationer som gör att vi i vissa segment och i vissa delar av världsmarknaden är unika. Och som det i sig gör att vi har ett rekordår bakom oss, bästa ever. Men alla ni här i rummet skulle jag tro, om ni har en smartphone eller om ni har en padda eller om ni har en tv, vilket ni nog har, eller en dator, så har ni, för att ni ska kunna titta på de bildskärmarna, så har ni allihopa tagit del av våran teknik. 3,7 miljarder produkter per år. Tack. Henrik? Mm. På Tobii så är vi världsledande på eye tracking. Eye tracking, det är ju en intelligent sensorteknologi som läser av var man tittar. Så att om man har en sån här eye tracking sensor i till exempel sin dator, eller om man har den inbyggd i en mobiltelefon eller i ett virtual reality headset, då kan den devicen, den kan ju bli medveten om mig som användare på ett sätt som är väldigt unikt. Den vet om jag är närvarande framför den här devicen, den vet var jag har min uppmärksamhet, den vet vilken information jag bearbetar. Mm. Och då blir den helt enkelt en mer intelligent pryl som återigen är medveten om mig som användare. Och med hjälp av det så kan man ju skapa nya gränssnitt, alltså nya sätt att interagera med våra prylar som blir mycket mer naturliga och mycket mer mänskliga. Intressant. Får vi prata mer om? Fredrik? Ja, det är väldigt enkelt. Vi gör datorspel. Men där många datorspelsföretag vill berätta en historia för dig, så vill vi inte göra det, utan vi vill att användaren ska spela spelet och så berätta en historia för oss. Så vår vision är: we make the games and you create the stories. Och idén är att när man väl installerar ett paradoxspel, oavsett maskin, så behöver man aldrig spela något annat spel i hela sitt liv. Det låter ju fantastiskt. Det är ganska olika områden. Men Lena, om jag börjar med det. Ni verkar ju inom en väldigt tekniktung bransch. Hur gör ni för att rekrytera och leda de bästa ingenjörerna? Ja, alltså det är ju väldigt viktigt. Alltså ingenjörer måste ju känna att det finns en frihetsgrad i det man gör. Och samtidigt så är det ju så att det kan ju inte vara ett dagis liksom, utan man måste ju samtidigt på något sätt få fram produkterna. Men jag tror att det är väldigt viktigt att man förstår att Sverige är uppbyggt på fantastisk innovationskraft. Och vi måste säkerställa att den innovationskraften finns också i framtiden. Och det gör att vi måste hela tiden att bli en attraktiv, eller se till att vi är en attraktiv arbetsgivare. Och vi jobbar väldigt mycket med employer branding, som det heter nu för tiden, för att säkerställa då att vi också förstår hur unga människor idag tänker kring sin arbetssituation och hur man egentligen, jag menar, väldigt många unga människor tycker ju inte att man ska behöva gå till arbetet för att arbeta. Nej. Utan man kan lika gärna sitta hemma och arbeta. Och det är ju sånt som vi som företag måste ju lära oss att hantera detta. Mm. Henrik, ni fick ju stora förhoppningar i samband med att ni börsnoterades 2015. När kommer ni infria dessa? Ja, nej, men det... vi är ju faktiskt på en ganska lång resa som bolag. Mm. Vi har ju... för de som känner oss lite grann, vi har ju tre ganska olika delar i Tobii som alla egentligen använder sig av samma eye-tracking-teknik i botten. Vi har ju ett område, Tobii Dynavox, där vi jobbar och är världsledande på kommunikationshjälpmedel. Vi har ett område som heter Tobii Pro, där vi är ledande på olika typer av eye-tracking-lösningar för att förstå beteende, till exempel veta vad tittar en person på när man surfar på en webbsida eller hur effektiv en reklam. Och sen har vi vårt tredje område som heter Tobii Tech,
där vi arbetar med målsättningen att ta ut eye tracking teknik i stora volymapplikationer. Och två av de här områdena, de är ju ändå någorlunda etablerade, lönsamma, kassaflödesgenererande, spännande potential att fortsätta och växa affärer i takt med ökad penetration. Men sen har vi också vårt tredje område då, Tobii Tech, som ju är ett väldigt tidigt skede. Där det finns ju förstås en stor potential på lång sikt. Men där kommer det också att ta ganska mycket kalendertid och mycket investeringar för att bygga en stor affär av det. Om man tittar på ögonsensortekniken så är ju den oerhört spännande, och det känns ju verkligen som att det här är någonting som ligger i framtiden. Och kanske ett samarbete här hörde vi också om. Vi får väl se. Men vilket produktområde, är det inom det som de stora pengarna finns? Jag älskar alla våra tre affärsområden. Det är fantastiska affärer alla tre, och det finns faktiskt jättespännande potential i alla tre. Sen är de ju ganska olika i sin natur, framförallt de här två mer etablerade områdena, Tobii Dyna och också Tobii Pro. Just det här att det är redan idag lönsamma kassaflödesgenererande verksamheter, det gör ju att det är naturligtvis som så att både idag och under de kommande åren, det är ju där vi tjänar pengar. Och Tobii Tech är ju det tredje området, är ett stort investeringsområde som kan bli väldigt stort på sikt om vi lyckas med våra ambitioner naturligtvis. Men det kommer ta sin tid. Fredrik, ni gick ju in på börsen förra året. Stämmer. Så färskingar kan man väl säga. 31 maj. 31 maj. Och det blev ju en kanonsuccé. Jag tror börsen stannade i varje fall, stängde på ungefär 30% första dagen. Men ni hade ju en liten ovanlig, eller ni valde en liten ovanligare väg till börsen. Ni crowdfundade ju er emission och lät både privatsparare och era spelare, eller de som spelar era spel, teckna aktier istället för institutioner. Mm. Vad var tanken bakom det här? Egentligen var det inte så mycket tanke, utan jag tycker... Bara hände. Ja, så, inte riktigt så, men jag tycker att man som entreprenör har inte bara ett ansvar inför sitt bolag och inför samhället, så här, utan man har också ett ansvar att berätta vad som funkar och inte funkar och ta de risker som ingen annan kan ta. Jag har ingen stor kärlek för banker generellt, och de banker som hjälper bolag att gå till börsen tycker jag framförallt agerar mellanhand mellan privatsparare, institutioner, så tar väldigt bra betalt för det. Och jag sa, vi tänker inte betala det. Det var nummer ett. Så hur ska vi göra då i nummer två då för att få det här att hända ändå? Jo, vi använde en retailbank som bookrunner. Jag lovar att inte nämna namnet för dig här på scen. Så ska inte göra. Och så crowdfundade vi in 125 miljoner. Och vi sålde ju bara aktier, så det var ingen emission heller. Och det var helt enkelt idén att komma närmare de som faktiskt skulle vara ägare i bolaget. Vi letade inte huvudsakligen efter institution. Jag har en fråga här ifrån publiken. Då ska vi se. Paradox intåg i Kina. Hur stor del av omsättningen är rimligt att räkna med under 2017? Ja, en jättebra fråga. Ja, min gissning är lite grann lika god som alla andra här inne, ska jag tro. Men man ska titta på det så här. Vi har idag 92 aktiva produkter på världens största nedladdningsplattform som heter Steam, som är baserad i USA, som säljer till hela världen, bland annat Kina. Och vi har en produkt på plattformen TGP då, som är från Tencent, som är inriktad på den kinesiska marknaden. Så jag tror att man måste se proportionerna däremellan också. Alltså vi säljer ju inte bara på nya hit, utan vi säljer ju på ibland 5-7 år gamla produkter som fortfarande säljer. Så att jag tror inte att det är så stort som någon kommer att trilla av stolen. Okej, för det var faktiskt min andra fundering här. För om man pratar spelaktier generellt, så är ju det är en ganska volatil sektor i betydelsen att aktierna kan gå mycket upp och de kan gå mycket ner. Och min fundering var då, hur mycket påverkas egentligen aktiekursen av det senast släppta spelet? Har du någon uppfattning av det efter... Det är klart att vår bransch är ganska binär, att när man väl har tjänat sina pengar så är allt annat vinst. Och det är klart att gör man en jättehit som vi har gjort några år i rad nu, vi har ju slagit omsättningsrekord på titlar om det är 5 år i rad med undantag för 2014. Så det är klart att det påverkar ju bottom line någonstans, men det är det grundläggande som gör att man fortsätter sälja. Det är det vi gör, att vi kan fortsätta visa bra resultat år efter år. Mm. Lena? Sedan du tillträdde som vd så har ju aktiekursen åttadubblats. Det är ju fantastiskt. Hur viktigt är det för dig som vd att ha aktiekursen med dig? Ja, alltså, man leder ju inte ett företag för aktiekursen egentligen. Alltså, det är klart att det är ju till nytta för alla och alla ägare. Och jag är ju själv ägare, så det är klart att man vill ju att ens investering ska
återbetalas väldigt många gånger om. Men jag är väldigt noga med, och vi pratar väldigt ofta i vårt bolag också med styrelsen, om att vi tar långsiktiga beslut. Vi tar inte kortsiktiga kvartalsbeslut som ska gynna kursen, utan vi jobbar väldigt långsiktigt med våran strategi och envist och uthålligt levererar på den. Och sen så tycker jag att då blir ju resultatet väldigt bra, som det exempelvis blev förra året. Och det ska ju då avspegla sig i kursen. Henrik, ni är ju ändå relativt nya. Har du samma uppfattning som Lena? Hur ser du på aktiekursen i ditt dagliga arbete? Nej, men jag tror att vårt jobb, det är ju att bygga och driva fantastiska bolag och göra det över lång tid. Och är vi duktiga på det, ja, då rimligtvis avspeglar sig det i en aktiekurs över lång tid också. Jag tänker på det du var inne på. Ibland kan det vara, som du var inne på tech-delen, att man behöver investera ganska tungt. Och då kan det vara svårt att... Hur förklarar man det för aktieägarna? Hur får man dem med sig på den här långsiktigheten? Det är lite grann av en utmaning, tror jag. Att det för att lyckas i... Framförallt i vårt fall, som är ett väldigt ungt teknikområde. Vi är väldigt tidigt ute i många av de tillämpningar som vi riktar oss till. Det är någonting som ställer krav på tålamod och envishet från oss som bolag, men också naturligtvis från våra aktieägare. Sen har ju vi varit duktiga på att hitta, även historiskt i de affärer som vi har lyckats väldigt väl med att etablera. Vi har varit duktiga på att hitta tillämpningar och visat att vi lyckas med det och vi kan tjäna pengar på det. Men varje nytt sånt område som vi har gett oss in i har ju varit en investeringsfas, och sen på sikt bygger vi upp det och så börjar vi tjäna pengar. Lena, jag tänkte byta ämne lite grann och prata jämställdhet, för att det var väldigt mycket män här uppe på scenen, och du är ju faktiskt en kvinna i en väldigt mansdominerad bransch. Plus och minus med det? Det är alltid plus att vara kvinna. Ja, jag håller med. Det är värt en applåd. I alla lägen. Nej, jag har jobbat hela mitt liv i mansdominerad värld, och jag har väl varit lite kaxig och säga att jag inte tycker att det har varit något större problem. I själva verket så tycker jag att jag kanske har haft lite fördelar ibland i vissa sammanhang, för att man är ju väldigt synlig. Vilket ju gör att alltså många vet vem man är och så vidare. Men det finns en flipside på det som jag faktiskt sa häromdagen i en intervju, att om jag skulle misslyckas på ett jobb så skulle man inte säga titta, Lena fixar inte det jobbet, utan man skulle säga titta, en kvinna klarar inte av det arbetet. Och det tycker jag är, ursäkta uttrycket, men jag kommer från Göteborg, jävligt orättvist. Men du, jag har läst att du uppfattas som en väldigt snabb beslutsfattare och ibland kan bli uttråkad av det du kallar den manliga processen. Jag tycker det här var intressant, så vad menar du med det? Jag får ju lite skit för det, för att jag säger så. Nej, jag tycker inte det. Ibland måste man förenkla saker för att människor ska förstå. Och jag har ägnat ett stor del av mitt liv att försöka förstå liksom hur det fungerar bland män. Hur funkar det egentligen män? Hur tar de beslut? Och jag tycker ju att det tar väldigt lång tid ibland när de liksom ska upprepa varandras vad de säger. Och jag ska inte förlänga debatten, säger de män, och så kommer en liten harang till. Och jag har ju liksom lärt mig att det är så det är, och jag har inga ambitioner liksom att motarbeta det, men... Men du brukar använda lite specialvapen, har jag hört. Ja, vi kvinnor gör ofta ett kardinalfel då. Det är att vi kommer med lösningen, om vi nu har en bra lösning, lite för tidigt. Och då tittar alla män på mig som har liksom kommit från Mars, för att det var ju inte läge för att diskutera det. Och då, istället för att ge mig liksom, bli frustrerad över hela den här diskussionen, så sjunger jag Lilla snigel akta dig i huvudet om igen. Och så väntar jag på min... Ja, när det blir lämpligt. Det låter effektivt. Det måste jag nog prova vid tillfälle. Det kanske ni också kan prova vid tillfälle. Alltså, jag har ju gått i terapi i 5 år. Jag har ungefär samma åkomma. Jag känner ju andra. Vad botemedlet, Lilla snigel? Nej, alltså botemedlet nu, vi hade möte förra veckan i vår ledningsgrupp, och så kom min informationschef med ett sånt här chillpill som man sitter och klämmer på i handen när man blir arg. Så det ska jag bara använda nu då, så att jag liksom... Ja, jag tror vi... Tusen tack, då har vi lite tips med oss hur vi hanterar också det. Stort tack för att ni kom till Nordnet Live, Lena, Henrik och Fredrik. En stor applåd. Tack så mycket. Får ni komma?